Andreas. Tjena. För den jag. Andreas. Du, Andreas, Ja. får jag visa en bild på dig? Ja, visst. Den här damen, hur gammal tror du hon är? Känner du igen henne? 45. 45, okej. Känner du något speciellt med henne? Har hon gjort något... får se. Vad brukar hon handla här på? Ja, det vet jag. Hon brukar alltid passera allting ända tills hon kommer hit. Den dyker hon i. Gör hon det? Ja, det gör hon. Alltid. Nej, vad fan säger du? Vi ska ha fest ikväll. Har hon... Nej. Hon har inte varit där och handlat heller. Det är fest. Mycket möjligt. Det vet du inte? Mycket möjligt. Ja, det där ser man. Så att... hon har inga problem med att betala och sånt där, eller? När hon betalar sånt där, eller? Har hon problem med det, tror du? Det vet jag inte. Det får ju kassan kanske när hon känner igen henne. Hon brukar väl skriva upp mest. Men jag skriver upp? Kommer och betalar i slutet på månaden. Gör hon det? Ja. Okej. Ja, tack så mycket. Man blir ju inte riktigt stolt över den här damen. Men tack så i alla fall. Tack så mycket. Tack. Varsågod. Tack.